gick inte som planerat det där. Så som ni såg i morse, det är efter jobbet nu, även fast det är lika mörkt. Men det var ju lite problem med bilen, jag tänkte göra en fet sladdvideo på väg till jobbet där. Men alla lampor i instrumentpanelen lös. Så jag hoppade ut och skulle kolla vad som var problem. Magnus, vill du lysa lite? Men jag har ju fan ingen... Jag väntar, jag har fan... You have the phone. Telefonen är fan från inget. Men jag har ju en jävla lampjävel. Ja, där. Min telefon är död så jag kan inte lysa. Jo, du så. Åh, det här är samma sak. Kolla. Man tänder och sen bara... Lyser man på ett ansikte. Nu har jag skruvat in den här bulten lite, men han var helt lös. Den här bara låg och svajade här liksom. Men fan, det undrar inte mycket, du har ingen fläkt. Ja, jag vet. Bra. Jag har den här fläkten här. Ja, var den byggd ut från vattenpumpen då? Så vi drar väl åt mig även nu. Det var här nu ute, min pissa bara... Mm. Dra åt den här som tar vi stor åt. Eller stor. Skojar du med mig? Jag sa att det var 27. Du skojar! Jag skojar bara. Men vänta, för fan, har du kollat sen hamnar rätt på kryssfilen? Nej, det har jag inte gjort. Ska jag lysa? Ja, gör det. Så får du fixa. Ja, nu känns han bättre. Jag har små handskar. Jag var inte dum, jag. Jaha, men du har ingen jacka på dig. Nej, för det är inte... Så kameran dog när vi höll på där ute. Men vi fick till det i alla fall, så bilen går nu i alla fall. Så vi tar och pausar lite där. Bilen gick ju att köra nu igen, vilket var rätt bra. Men dagen efter så tog jag den till jobbet och skulle plocka isär igen. Kolla så att ingenting hade tagit skada. Och sen här på lite Loctite på den här bulten som hade backat ur, så den inte skulle göra det igen. Och då märkte jag lite problem. Först trodde jag att jag hade tappat bort krysskilen, men sen kom jag fram till att det är ju som en inbyggd krysskil i drevet nere för kamremmen där, nere på veven. Och den såg ut så här. Och den ska ju se ut så här. Och här har ni en bild när de ligger bredvid varandra. Så jag hade ju lyckats dra av den här lilla kilgrejen som sticker ut därifrån. Som man sen trär på remskivan på. Så att den ligger liksom rätt. Och visst, det gick ju att köra utan. Men jag ville vara på den säkra sidan. Så jag fick tag på en ny sån. Och smackade dit den så att det hamnar rätt till liksom. Så remskivan ligger rätt också, så man kan kolla tändningen och kolla kamremmen så att den ligger rätt och sånt där på remskivan och sånt. Så ja, jag bytte ut den där, smackade dit en ny. Så nu funkar bilen i alla fall. Så vi ska väl ut och sladda någon dag här framöver. Men ja, nu kan vi fortsätta videon. Jag ska köra ner Nissan till garaget nu, hade jag tänkt. Så ja, vi ska väl dra till jobbet, hämta Nissan. Och sen ska vi börja rulla ner mot garaget. Så det var lite osäkert på om jag kunde komma in i mitt garage. För det stod en bärgningsbil som man inte fick igång riktigt framför min port. Men jag skulle få ställa den bredvid i alla fall så länge. Så att... För jag kan inte ha kvar den på jobbet längre nu när det börjar snöa och sånt. För det blir massa snöhögar och det blir mycket mindre parkeringar. Så varje bil som står där räknas liksom. Så vi ska plocka upp lite, sen ska vi börja rulla. Så vi håller på varmkör Nissan här. Den går inte riktigt som man ska på när den är kall. Så man måste köra varmköran innan vi kan åka. Så där, då var vi framme. Så här står Nissan nu. Det här är dock inte mitt garage som jag ska ha, utan det gick inte riktigt att komma in i mitt, så jag fick ställa den här så länge. Mitt är här inne. Ska se. Det är så en återbil här som jag inte ska filma, men här har vi det, och sen ja, här och sen hitåt. Jag vill inte få min ryggfyllt på den här bara. Så här blir skitbra. Så här ska jag hålla till. Han skulle plocka bort lite såna här grejer bara. Så ja, så det kommer bli skitbra. Kommer nog... Vad säger du, Tobbe? Det luktar peppar. Va? Det luktar typ peppar. Ja, men så det här blir skitbra. Men nu ska vi röra oss tillbaka. Jag måste bara hitta någonstans och kissa först. Så vi säger hej då till Nissan då.
Den ser så ledsen ut. Va? Sådär. Jag ser en glad ut. Ja. Hör du spelar på? Så jag glömde filma ett litet outro där till videon. Så jag sitter och redigerar nu. Och ja, det känns skönt att ha Nissan på ett garage nu. Jag tänkte köra dit lite grejer här till helgen. Vi ska ner till Stockholm på lördag. Och då tänkte jag passa på att liksom plocka med lite grejer, eftersom man åker åt det hållet som garaget är. Så då tar jag med mig lite grejer, som mina domkrafter, lite däck till Nissan och sånt där, så jag kan ställa in det i garaget. Så det känns riktigt skönt att äntligen ha någonstans och liksom förvara lite grejer och kunna skruva med bilen inomhus och sånt där. Så det här kommer bli skitnice. Jag ska beställa coilovers till Nissan här efter jul. Så ja, det känns som att det kommer hända saker med Nissan i vinter. Och Lexusen står ju på ett ställe där jag inte kan skruva med den. Så då kommer jag inte råka spendera massa pengar på Lexusen. Så det blir fullt fokus på Nissan i vinter. Så det blir riktigt gött. Jag är skittaggad. Jag hoppas ni är taggade också. Så om ni är taggade, så lämna en gillning på videon. Kommentera och prenumerera. Och glöm att trycka på den här klockan, så ni får ett meddelande varje gång jag lägger upp en ny video. Så ses vi nästa gång. Hejdå.